I det här klippet då ska vi ta och kolla på hur det ser ut på Nordnets plattform när du ska handla med optioner och vilka steg du behöver göra innan det går att komma igång. Men vi börjar med att kika lite på hemsidan. Då ser vår optionssida ut så här just nu. Man hittar den under Börs och marknad och där har man sedan optioner. Och Det man då alltid ska utgå ifrån det är ju slutdatum och vilket instrument är du intresserad av. I det här fallet har vi valt H&M Men det finns ju standardiserade optioner på de flesta storbolagen. Kanske ett 60-70-tal olika företag på svenska börsen som du kan handla optioner mot. Och I listan då kan du välja. Du kan även handla mot index. OMXS30 är ju det vanliga index som vi mäter hur Stockholmsbörsen rör sig. Även där går det att handla optioner på. Så välj underliggande och sen då när förfall sker. När slutdatum. För det här är ju väldigt viktigt. Både eh, prissättning, för ju närmare, ju mindre tidsvärde betalar du. Men också för när du handlar med optioner så måste du ju ha rätt både i riktning och i tid. Om du nu köper en köpoption, ja då tror du ju att någonting ska stiga. Men det måste ju då också ske innan det här slutdatumet. Utgångspunkten är ganska viktig. Då. När vill jag att optionen senast ska förfalla? Sen måste man ju inte behålla sina optioner hela vägen till faktiska slutdatum, utan du kan ju när som helst sälja av dem precis som en aktie. Du köper idag och så kan du sälja optionen vidare i morgon. Och sen då, beroende på om premien har gått upp eller ner så har du gjort en förtjänst eller en förlust. Men man vill då vanligtvis ta en liten bit fram i tiden. Vanligtvis är det också då närmast lösenmånad som det är mest handel. Och sen då, ju längre bort i tiden, ju mindre handel kommer det vara. vara. Optioner löper vanligtvis då med förfall tredje fredagen i månaden. Och Då vet vi, då ju var det de här bokstäverna som bestämde när själva förfallet var och vilken månad det var. K ser vi ju här. Det är november månad på köpoptioner. Medan på säljoptionerna är det dubbel V vi ser. Sen kommer du se när du hittar här i, i rutan för slutdatum att det finns även andra datum än tredje fredagen. Då är det så kallade veckooptioner. Det kommer att vara ett Y med i namnet eh, och då symboliserar att det är en veckooption. Men det är de här månadsoptionerna, de vanligaste. Det är där det är mest handel skulle jag säga. Sen är det inte mycket svårare än så. På vänstersidan här har vi köpoptionerna och på högersidan har vi säljoptionerna. Vill du köpa en köpoption, ja då klickar du vilken du vill ha här. Klicka på Köp. Vill du utfärda, sälja en köpoption, ja då klickar du på Sälj. Då kommer du ha ett negativt antal optioner i din portfölj och då får du in premien som de kostar. Svårare än så är det faktiskt inte att både köpa eller utfärda. Och Det här var ju köpoptionerna. På säljsidan här, precis samma sak. Vill du köpa en säljoption, ja, då klickar du på köpknappen på den optionen. Och vill du utfärda en säljoption, ja, då klickar du på säljknappen. Och så samma sak där, då kommer du ha ett negativt antal optioner på din depå och då får du in premien. Så vet vi ju nu att en option motsvarar 100 underliggande. Så vill du ha en exponering mot 500 H&M-aktier, ja, då är det fem optioner som du handlar. Och än en gång då, när man ser namnet på en option så kommer vi ihåg här att det är en beteckning som innehåller en del information. Dels då HMB, vilken aktie? 1. Slutåret 2021. Om du hittar en option som förfaller 2023, då kommer det stå en 3. K betyder ju att det var november köpoption och 160 är lösenpriset. Köper du den här, ju mer HM stiger så har du rättigheten att köpa H&M på 160 kronor. Ju mer H&M stiger och ju mer kommer den där optionen öka i värde. Just nu så ser vi att man får betala ungefär eller 2,5 eller 3,25 i premie för att få den optionen. Så här nära in på förfall. Så det är hur det ser ut. Om vi bara avslutningsvis då, vad behöver du ha för praktiska delar? Jo optioner går att handla i både en vanlig depå och i ett investeringssparkonto. Och då får du ju alla de här vanliga schablonskattfördelarna som ett investeringssparkonto erbjuder. För att kunna handla optioner i ISK då måste du ha både ett ISK och en aktie på. När du har de båda då behöver du ansöka i ditt ISK om ett kreditkonto. Och ett kreditkonto möjliggör att du faktiskt då kan ställa ut optioner och att du, om det nu är så att det skulle gå till liksom lösen eller med mera, har täckning för det här. Så ett kreditkonto måste det finnas, ett derivathandelsavtal och en fullmakt för derivat. Alla de där kan du göra digitalt idag, men du måste ha det aktiverat. Om du går till länken här nere så hittar du ju länkar till hur du faktiskt då ansöker om det här. Och du måste även ha kreditkonto på din aktie på samt ett ramavtal för värdepappersbelåning. För det kan vara så att beroende på vilka positioner du har i dina optioner, om det går till lösen och du behöver ha leverans så kan det upptas aktielån för att faktiskt då praktiskt genomföra det där. Så det är därför man måste ha det på plats, även om du inte ska kanske göra ett aktielån. Ofta så köper man ju en option och sen säljer vidare den innan man har nyttjat den. Men det måste ändå finnas praktiskt på plats. Och sen avslutningsvis så måste ett kunskapstest avklaras. Det här är för att du ska kunna få handla med den typen av standardiserade optioner och derivat. Så det är egentligen ett, ett litet test. Du gör det digitalt bara för att säkerställa att du är införstådd med hur de här avancerade instrumenten fungerar. Det är vad du behöver ha. ISK, en depå, kreditkonton och derivatavtal på båda två och sen så med hjälp efter att du har gjort kunskapstestet kan du börja handla. Allt det här hittar du som sagt på länken här nedan och vi lägger även den i klippet. Så kan du snabbt ta dig dit och komma igång och börja handla med optioner.